Dags att prova lite öl. Jag är torsk på lite grafisk formgivning, vilket gör det att roliga etiketter måste man testa. Cash Cow Brewing. Lite kul. Det är en liten kul ko på den här. High Roller Deepa heter den här. Ja, man måste ju prova. Jag var som sagt i Uppsala för ett tag sedan. Köpte upp mig lite grann. Och här är en som jag hittade på det väldigt fina systembolaget som var i Uppsala. Är i Uppsala. Ligger efter E4 dessutom. Det här är en Deepa. Måste vara en Double IPA. Jajamän. Så vi gör väl så här att vi provar lite öl. Jättefin skum. Honungsfärgad. Läckerhet det här. Det spontana när jag doppar ner näsan i det här är att den känns väl balanserad. Det finns lite knäck, det finns... Men det... Och det är någonting som finns här i näsan. Det finns en fin väska i det här också. Jag höll på att säga oj, tjosan hoppsan här, men... Oj! Den här är nog ganska alkoholstark, tror jag. Vi kikar väl efter. Ja, just det. Tjena. 8%. Jag förstod nästan det. Den tog i ganska rejält i smaken. Ingenting som alls skadar. Men för att vara en dubbelipa så är den inte så där hysteriskt bäska som slår en mitt i pannan om man får blå märken utav. Utan den här är bara fyllig och stor. Och det är ju lite grann så här att man ska... Det har varit väldigt populärt med att göra dubbel- och trippelipor och man ska ta i så att det... Bäskan nyper ihop här bak så man nästan inte vet vart man ska någonstans. Men den här var mer stor i smaken. Den här var trevlig. Lite stark kanske. Jag skulle nog kunna... Den skulle kanske dämpa sig lite grann. Men en jättefin smak. Jag undrar vad de här Cash Cow, om det finns mer utav dem. Jag får nog mejla till dem och kolla läget. Får du möjlighet att hitta en Cash Cow? Kan man inte neka, va? Cheerio.